I vår förra video gick vi igenom hur viktigt det är att man har en säljprocess. Det fanns fyra problem som vi upptäckte och det är 1. Man vet inte vad som fungerar och inte fungerar. 2. Resultatet varierar från person till person och från tid till tid. 3. Det blir svårt att se om man har tillräckligt mycket i pipen. Och 4. Man känner hela tiden den där oron, och du kanske känner igen den, att du vet inte riktigt vad som är gjort, du vet inte om saker görs som de ska, du har ingen kontroll och koll helt enkelt. Så idag vad jag ska göra är att gå igenom vad du kan göra för att skapa en fungerande säljprocess. Och det här kommer från våra egna erfarenheter och av att ha jobbat med över 100 kunder vid det här laget. Och i slutet så har jag ett bonustips. Det är lite mer meta, så missa inte det tipset. Så här kommer tipsen. 1. Gör det inte för svårt för dig själv. Börja enkelt och sen iterera fram en bättre process över tid. För det är nästan omöjligt att veta. Så du kan börja med en väldigt bra, men försöker du göra det för komplicerat så kommer du få ändra jättemycket och det blir väldigt mycket tid som egentligen blir bortkastad. Så samla ihop dina säljare. Sätt dig i ett rum eller sätt dig själv om du inte har några säljare. Och ha en workshop helt enkelt. Och i den här workshopen, titta på de senaste 10 affärerna ni stängde. Och fundera kring vilka steg de här affärerna gick igenom. Och stegen ska inte vara typ att göra listor, för det är mera saker som man ska utföra i varje steg. Så det ska inte vara till exempel ha möte eller möte, för att möte det är någonting man gör i en fas. Så de ska mer vara faser. Och bara för att ge ett exempel, vår egen process, den innehåller de här stegen. Förundersökning, kvalificering, presentation, bekräftelse, teknisk utvärdering, lösningsplanering och slutförhandling. Så det här är de faserna och i varje fas så utför vi ett antal olika saker. Så det är också bra att ha de sakerna som ska utföras. Och inte bara det som ska utföras, utan även vad ska man ha åstadkommit i fasen? Vad är målet med själva fasen? Så om vi tittar på vår egen fas som heter teknisk utvärdering till exempel. Efter att ha gått igenom den fasen så ska kunden veta att systemet uppfyller deras behov på en teknisk nivå, till exempel. Så det var 1. Tips nummer 2, det är lägg in de här stegen i ert CRM. Och börja sen med att regelbundet, till exempel en gång i månaden, gå igenom alla affärer som finns i er säljprocess. Och se till att alla affärer har ett nästa steg med ett datum i sig. Vad ska göras härnäst och när ska det göras? Och har du ett bra och lättanvänt CRM så kommer du kunna se ganska enkelt vad nästa steg är. Till exempel i en säljtavla som nästan alla CRM har idag. Gå igenom de här sakerna som ska göras tillsammans med säljteamet och ge tips till varandra. Och när ni ger tipsen, försök även tänka på vad kan generaliseras? Så ofta så är det så att det ni gör, det gäller inte för en specifik affär. Men om ni tar det en nivå högre, vad är det egentligen som försöker åstadkommas med det här tipset? Då är det så här generella saker som ska göras i nästan alla affärer. Så notera det, lägg in det som hypoteser och sen lägg in de här sakerna som generella saker som ska göras i varje steg i ett dokument ni skapar och delar med alla i teamet som ni kallar vår säljprocess. Så där samlar ni över tid allting som ska göras och det här kommer bli ett jättebra utbildningsmaterial för nya säljare och ett referensmaterial för existerande säljare. Vi själva har en sån här, vi har lagt in i en portal, ungefär som SharePoint fast vi använder Google. Och jag tittar regelbundet på den här inför mina möten, ser till att jag har förberett allt jag ska göra, ser till att jag vet vad jag ska ha med i mötet att säga och så vidare. Så det är en jättebra grej att ha. Tips nummer 3. Editera CRM-systemet så att det passar
anpassas hela tiden, för ni kommer inte som sagt ha det perfekta systemet till en början. Men allt eftersom ni lär er det här och allt eftersom ni lägger in saker i er säljprocessdokument, lägg även in det i CRM och anpassa det där. Det är jättebra om ni har ett CRM-system som är lätt editerat och lätt att använda, så att ni kan göra det on the fly. Och helst så bör ni ge en intern person som ni ger rollen som power user. För då, den här personens ansvar är att hela tiden vara den som editerar och fixar så att processen förbättras hela tiden över tid. Gör det som hemläxa, och efter varje möte så kommer ni ha bättre och bättre process. Och till slut, steg 4. Automatisera saker som går att automatisera. Och jag vet att det här låter jobbigt, men här är grejen. Om ni har en power user, som jag sa i förra steget, som ni har utsett att göra det här, så kommer det inte alls vara svårt. Den personen kommer älska att automatisera saker, lägga in mallar, lägga in saker som ni gör repetitivt, som automationer i systemet, lägger in påminnelser som ska påminna säljare om olika saker i olika faser, eller baserat på vad kunden gör, lägga in olika sekvenser som säljarna kan använda. Det här har ett oerhört värde. Vi har byggt det här. Om du är i en av våra säljprocesser så kommer du säkert se att wow, vilken kvalitet har kunder sagt till oss ibland. Och det är inte för att vi är duktiga säljare, det är för att vi har lagt in de här grejerna i CRM:et. Vi har mallar, vi har påminnelser. Så det finns vissa saker som vi har upptäckt ger ett jättestort värde. Systemet påminner oss om att göra det och hjälper oss att göra det ibland helt automatiskt. Så ett exempel på det, bara lätt exempel. Vi själva, vi har en mall efter ett säljmöte när vi är inne i demofasen och har haft mötet. Så skapar systemet en uppgift att följa upp med e-mailmall, allting nedskrivet, en video, och sen så behöver vi i princip bara trycka på en knapp, allting är färdigskrivet, vi editerar lite, vi lägger in länken till demovideon vi precis gjorde, och sen så följer vi upp. Och det här uppfattas som otroligt hög kvalitet av kunderna, men det tar oss 5 minuter att göra efter varje möte. Så till slut ett bonustips, och det här är lite mer så här metatips. Grejen är att vi har inte all kunskap, men vi har inspirerats otroligt mycket av åtminstone 2 böcker. Och jag skulle starkt rekommendera att hela teamet läser åtminstone de här 2 böckerna och kanske någon annan bok som du själv känner till. Men de böckerna vi älskar, de heter Predictable Revenue av Aaron Ross och The Challenger Sale. Nu kommer jag inte ihåg författaren, men den är ganska känd, så du kanske har hört talas om den. Att hela teamet läser det, det gör att alla får samma mindset, det sätter alla på samma spår, de pratar samma språk och alla är med på vad ni försöker åstadkomma, och det tar bort en massa konflikter och ni jobbar smidigt ihop. Jag kan inte rekommendera det här nog. Så, det var mina 5 tips. Om du gillade tipsen, prenumerera så får du fler tips i framtiden. Och om du vill se hur lätt det är att skapa en sån här process, till och med de här avancerade automationerna med AI och annat du kan använda nu för tiden, så signa upp dig på ett demo, så kan jag eller någon i vårt team visa dig det här live.